understand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Or won't you stay with me? Cause you're all I need. Jag tycker rumba är väldigt roligt. Det är mycket uttryck och så där känner jag att jag verkligen liksom kan leva ut fullt ut liksom. No, it's not a good look, gain some self-control. Deep down I know this never works. Jag tycker samba är bäst, faktiskt, men jag ska vara ärlig. Jag gillar verkligen musiken och hur hela rytmen och allting är. Och det är så pass tuff dans, så den utmanar mig verkligen. Det är så himla mycket tekniska krav och kvalitet och man måste leva upp till. Jag gillar den utmaningen verkligen. Jag anser i alla fall att Felix är väldigt duktig teknikmässigt. Han är väldigt korrekt. Men alltså jag är lite mer... Du är väldigt bra på att leva dig in i dansen och sätta dig in i situationen och så. Så det är du mycket bättre på än vad jag är. Mm. Det kompletterar man rätt bra faktiskt. Mm. Teknik, koreografi. Uttryck. Alltså, jag gör koreografin känsla. Mer personlig. Hon är hon väldigt duktig på. Så där kompletterar vi nu varandra. Vi hjälper varandra. De började som barn. De är tonåringar. De är ett danspar som faktiskt aldrig bytt partner. Helsingborgarna Rebecca Komet, 17 år, och Felix Forsberg, 16 år, i dansklubben Impetus viger i princip hela sina liv till de 10 danserna inom standard och latin och är väldigt tajta. Ja, det har vi väl blivit. Ja. Nej, men vi åker ju på resor tillsammans, dansresor då. Och vi bor tillsammans och fixar håret och allting. Tränar tillsammans 6 dagar i veckan. Klart, man spenderar mycket tid tillsammans. Man tänker bara inte riktigt på det. Nej. Så här när man tänker efter så det är svårt att föreställa sig. Det känns så naturligt att träffa varandra varje dag, verkligen. Tröttnar ni aldrig på varandra? Det händer. Det händer. Det händer väl rätt ofta kanske till och med. Men vi förstår att det inte är menat till varandra personligt utan ibland blir man lite så sur och gnabbar lite. Och så. Men det är för att man vill det bästa för dansen. Ja, konstruktivt. Liksom att dansen ska utvecklas, att vi ska bli bättre som dansare. Mm. Men ibland så tolkar man inte det på det sättet. Nej. Så det blir, ibland blir det fel. Är det inte väldigt svårt att ha koll på 10 olika danser och göra dem bra? Jag tycker nästan det är det lättaste. Det är det lättaste. Koreografierna blir en så naturlig del av det. Alltså vi tränar på det så mycket så till sist bara sitter i kroppen. Man tränar och tittar på dans framförallt väldigt mycket också så det sitter i en. Vi bygger upp ett väldigt bra muskulärt minne helt enkelt. Vi snappar upp koreografierna så lätt liksom. Nej, jag tycker det är inte problemet i alla fall. Nej. Det är alla de här detaljerna och att vi ska kunna göra det tillsammans för connection så att det blir... Det är inte helt rätt. Vi är inte ensamma, det är 2 stycken som dansar och det krävs 2 personer för att den här sporten ska funka. Men samtidigt som vi har våra egna steg så ska de matcha ihop. Ja, precis. Och det är väl det som är lite svårt. Vi måste hjälpa varandra. Vi måste ha ett bra samspel, vi måste få med publiken och samtidigt som vi måste göra tekniken rätt. Och så. Så det är hela kombinationen som är den tuffa. Mm. Under fredag-lördag avgörs SM i dans i Helsingborg och Rebecca och Felix är med i JSM. Medaljplats hägrar. Ja. Definitivt final. Definitivt, ja. Men sen, ska man vara realistisk så skulle jag nu säga 4 i latin och kanske 5 i standard. Så man ska ha ett realistiskt mål som man satsar på, men såklart pallplats. Det är ju det vi vill. Målet på längre sikt. K
komma upp i topp 2 i Sverige så att vi får representera på fler större tävlingar. VM och EM och ta oss vidare. Svenska par kommer alltid de sista placeringarna. Jag vill i alla fall framförallt komma vidare. Komma vidare, långt. Fler rundor och så.